Hej allihopa! Gott nytt år på er! Jag har tänkt spela den här sången för er som heter Un día feliz que está llegando. Och det är en låt som är skriven av Silvio Rodriguez från Kuba. Och det, vad många inte vet är att Björn Afzelius sen gjorde då den här översättningen Sång till friheten. Men från början var det alltså en kubansk sång. Översättningen var inte riktigt exakt det som undermeningen var i den kubanska versionen, utan originalet handlar mera om att den glada dagen ska komma, eller den glada dagen kommer. Se estar imando un día feliz.